Tjenare, tjenare. Vi är tillbaka igen och det här är en specialvideo från mina gamingvideos. Och nu ska jag visa er mitt rum och sånt. Och varför ska jag visa mitt rum? Jo, för att ni har hjälpt mig att få 500 prenumeranter. Jag har nu över 500 prenumeranter och jag är jättestolt. Jag måste tacka alla av er här. Alltså ni har varit väldigt stor support eller väldigt, ja, alltså... För varje prenumerant blir man ju hur glad som helst. Och när man ser bara prenumerant, prenumerant, då blir man riktigt glad. Det var faktiskt inte så jävla länge sedan jag fick 100. Och det var i början av... Ja, någonstans vid det här årets början. Jag tror det i alla fall. Så började jag göra en specialvideo om 100 prenumeranter. Nu är jag 500 och är jätteglad. Och jag hoppas att vi kommer öka mer och mer och mer. Och kanalen kommer fortsätta som vanligt, gamingvideos, och sen i framtiden ändras det väl. Alltså man vet ju aldrig, jag kanske kommer börja med vlogs, så här lite vlogs, jag vet inte fan. Men jag ska försöka hålla gamingvideorna, verkligen. Och bara för ett tack till er, alltså det är stort, alltså jag är så glad att ni har hjälpt mig att få 500. Och tacket till er, det är att jag ska visa mitt rum på YouTube för första gången. Och jag ska visa er liksom mitt setup. Hur min dator och allting ser ut. Hur, ja, allting är liksom. Och jag tänkte inte prata så mycket mer. Så jag ska visa mitt rum här och ni får ha det så roligt. Så där ja, då ska vi in i mitt rum. Men innan vi går in vill jag bara säga att videokvaliteten kommer inte vara så bra. Och ja, och ljudet kanske inte är lika bra som på mina vanliga videos. Men... vi går i alla fall in i mitt rum, ska visa er här. Nu lyser det jävligt mycket för att det är dag och så. Finns inte så mycket att säga. Direkt när man kommer in så finns det en säng här på sidan. En säng. Väldigt spännande, väldigt spännande. Har inte så mycket grejer här. Jag har min laddare där nere och grejs. Mina två tv-grejs, kontroller heter det, just det. Sen har jag här uppe en hylla med en lampa, två tavlor. Sen har jag lite parfym och skit och sånt här. Sen ska vi gå över till hitåt. Här har jag min tv-skärm som jag brukar sitta och kolla på tv eller kolla på film. Jag brukar inte gamea på den här tvn för det kan vara drygt att spela in och sånt vid den här tvn och det blir bara krångligt. Här nere har jag massa spel. Jävligt, ja, inte så många. Men jag har några spel, GTA 5 till exempel här. Hoho, GTA 5. Special Edition. Yeah. Lite random shit. Lite sladdar och skit där. Några Xbox-kontroller där och där. Det här är min Xbox 360-laddare för mina batterigrejs. Så det är nice. Har en liten påse med tvätt. Tvättpåse. En fåtölj och en skräpkorg. Och sen har jag en affisch. Det här är Call of Duty Ghost, om ni inte visste det. Eftersom jag beställde, eller förhandsbokade Call of Duty Ghost på GameStop så fick man en affisch. Jag ska försöka visa den här. Här är den. Det är väldigt svårt att hålla i den samtidigt. Call of Duty Ghost. Och så, ja. Det är två sidor och jag gillar mest att ha den här sidan liksom. Det är nice. Jag ska bara hänga tillbaka den. Så. Fåtölj, papperskorg som jag sa. Jävlar, nu ska den få fokus här. Om det går bra. Ja, ja. Här har jag allt jag gör liksom. Här är min tjej fast det syns typ inte. Det är väldigt dålig grafik också. Sen har vi här. Min dator. Just nu håller jag på och gör ett videoklipp, eller renderar ett videoklipp som det heter på, vad heter det, GTA 5. Håller på här. Jag har hållit på med det här videoklippet jävligt länge. Det har krånglat massa så jag har inte kunnat lägga upp det och skit. Jag håller på att fixa det här videoklippet. Det är också därför det inte kommer några Black Ops, nej vad heter det, GTA 5 kampanjvideoklipp på typ två dagar eller vad det är. Ska få fokus här. Här är min andra skärm, det är jävligt nice att ha två skärmar. Jag vet inte om ni riktigt kan se det, men det är GTA 5, jävligt snygg bakgrund. Jag har det på båda mina skärmar.
Kan visa lite här bara, lite snabbt. Nej, där var min kontroll av. Nej, det var den inte. Nu ser jag det förresten. Där ser ni. Det här är GTA 5 och massa program och skit. Så, då går vi över till mitt tangentbord. Jag tänkte berätta lite vad jag har för grejer också. Ifall ni liksom vill veta vad jag har för tangentbord och skit. Jag tror den här heter Sidewider, Microsoft Sidewider typ X4 eller vad fan den heter. Och den är riktigt nice. Det är jävligt nice att ha den typ i mörkret. När man sitter och gamar på natten eller någonting sånt. Då kan det vara skönt att ha C-knapparna liksom. Sen har jag såna här makros som ni nu vet vad det är. Jag orkar inte förklara vad det är. Så har man sånt gaming-tangentbord där alltså. Min högtalare, det är någon Logitech-skit. Jag kan visa er snart lite mer om den. Här är min bas till min Logitech-högtalare. Basen som bara dunkar sönder varje dag. Min Xbox. Sen har vi den här lilla pärlan. Ska jag ställa här uppe. Så ja. Det här är mitt. Min mikrofon som jag alltid spelar in mina videoklipp med. Det är en Blue Snowball. Bla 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 någonting. Och jag tycker den är riktigt bra. Man kan ha olika inställningar och sånt på den. Och den är riktigt fin tycker jag. Riktigt skön att ha. Och det är en mikrofon. Alltså jag använder inte mikrofonheadset. För de suger kuk. Så, men den brukar jag använda när jag spelar in. Jävlar, nu slocknade datorn lite. Så ja. Vi har en mus här, en trådlös mus. Jag kommer fan inte ihåg vad den heter. Men det är Logitech igen. Jag har skitmycket Logitech, jag vet inte varför. Xbox-kontroll är ett vanligt. Där är min surfplatta. Andra högtalaren. Sen har jag en fläkt som är jävligt ful. Men den är så jävla skön när man sitter och gamer. Så är det bara att sätta på fläkten. Och den är jävligt svalkande, eller man ska säga. Ska jag visa här. Här har vi den som spelar in från min Xbox. Min, vad heter det? Ska bara ställa ner. Sådär. Det här är min HDPVR. Haupag HDPVR. HDPVR 2 Gaming Edition Plus är det. Och den brukar jag spela in med. Den är riktigt nice. Den har HDMI-uttag här bak och så. Den är jävligt simpel att använda också. Ifall ni vill spela in på ert Xbox så ska ni köpa den här tycker jag. Den är riktigt bra. Jävlar. Där ramlar min mic. Ah, ja, skit i den. Där är volymkontrollen för mina högtalare. Sen har jag min dator här. Jag har en gamingdator men ganska simpel gamingdator. Den är inte världens bästa heller. Men den duger för mig för jag spelar ju inte så mycket på dator och sånt. Sen är det ju typ miljoner kablar här bak. Och massa skit för ja, jag har så jävla mycket saker att koppla in och sånt. Så det är riktigt nice tycker jag. Mitt setup, jag tycker helt om det. Sitter jag här och gamar på den där skärmen. Sen renderar jag och redigerar mina videoklipp, kollar YouTube och sånt. Just det. Jag har en affisch på GTA 5 också. Wait a minute. Så där, nu är jag tillbaka. Det var någon som kom hem. Men jag har en affisch på GTA 5. Den är riktigt nice. Den fick jag också på GameStop när jag förhandsbokade GTA 5 för typ ett år sedan. Ska jag visa också baksidan. Så. Där har vi Franklin heter han, just det. Och sen Chop är där nere också. Chop-hunden. Så står det GTA 5, bla bla bla. Ska bara hänga tillbaka den. Fan vad jag hatar att hänga tillbaka såna här skit. Ja, och då var jag ganska klara. Jag har bara en stol här. Som jag bara ska ställa bort. Men det här var egentligen simpelt mitt rum liksom. Ska visa runt lite snabbt. Min tv, spelen och allt skit. Lite kontroller där under och sånt. Min fåtölj. Min Call of Duty Ghost. Vad heter det? Affisch. Mitt gaming setup. Dator och skit. Xbox där nere. Just det, jag kanske ska berätta vad jag har för Xbox också.
mitt Xbox. Och jävlar, nu var det jävligt svart, ni kanske inte ser, men jag har ju ett slim. Ett Xbox slim, trycker man bara. Så, nu var den på. Sen har jag en liten trådlös liten öronsnäcka eller vad den heter. Ja. Och då är det mitt gaming setup. Här har vi min hylla med lite skit. Och min säng och en, vad heter det? Grej som jag har massa pennor och skit i. Jag vet fan. Jag ska bara visa. Här inne har jag min garderob också. En garderob fullt med saker. Jag brukar bara slänga in mitt DJ-bord. Lite skärmar och två gamla datorer och skit. Och kläder såklart. Men ja, det här var simpelt mitt rum. Och jag tänkte inte visa så mer, så vi går tillbaka till min fåtölj som jag satt i början. Så BRB. Så där ja, bros. Alltså jag är väldigt glad att om ni har kollat så här långt på den här videon. Jag är väldigt tacksam och allting, som sagt. Och jag hoppas att ni tyckte om mitt rum, mitt setup och allt sånt här. Och jag ska bara säga det att i den här videon, jag hade inte tänkt att den skulle bli världens bästa kvalitet, världens bästa ljud. Så ifall ni tyckte det var dålig kvalitet, så får jag be om ursäkt. Men alltså, jag har inte tänkt på så mycket på kvaliteten i den här videon. Som sagt, jag hoppas ni tyckte om mitt rum och allting. Och vi ses i mina andra videos. Tack igen, ett jävligt stort tack för all support ni har gjort. Tack för 500 prenumeranter. Nästa gång, nästa så specialvideo blir nog 1000 prenumeranter. Och jag hoppas vi ses där i en sån specialvideo igen. Och ja, hej då bros, och vi ses i mina andra videos. Woo! Hej då.